Oh. Tja. Ja. Kära! tider. tider! Mm, det kan man säga. Det kan man säga. Mm. Det är väldigt speciella tider. <laughs> ja... Du går på högvarv. Det är lite på lina nu i de så att säga eller på de plattformar där ja, det ändå ska föreställa att det djupa staten fortfarande har kontrollen. Men som sagt man får tänka sig för alltså när man resonerar kring det här. Det verkar ju som att det är ja. Det här med att han inte skulle ha varit medveten om Behovet av kontrollen över informationsplattformarna. Nej. Så lätt är det inte. Det här planerings uh, detaljen alltså. Mm. Det verkar nog som att man, tar... man har planerat det här väldigt, väldigt länge. alltså. Det måste nog vara så. Svårt att se att det skulle kunna vara på något annat vis. Faktiskt. Ja... Vad handlar allt det här om? Det handlar om folkbildning, det är det primära. För annars kommer vi inte få någon varaktig förändring som leder till långsiktig håll... långsiktigt hållbar utveckling för samhället. Nej, så är det ju. Det måste man tänka på nu. Ja. Det är en hel del att tänka på i de här sammanhangen skulle man väl kunna säga utan att överdriva. Mm, Det kan man säga. Mm, och så måste allt det här som det här handlar om det måste döljas bakom en massa politisk kosmetika. Mm, Konstig ekonomiutveckling. Mm, rent av kinetisk militär verksamhet. Mm, de måste få liksom en Ja, oh. läppstift på grisen. Ja, mm. oh. everything is our interest. Ja, yeah. man vet ju inte riktigt. Man kan väl säga att Keynes um, ja. Yeah. Oh. Han var ju farten. Han var väl, hade väl speciell läggning där va? Mm. Det verkar ju krypa fram, verkar ligga i tiden det också. På något märkligt vis. Det knyts liksom ihop där. Konstigt nog alltså. Ja, det är ju lika med C plus I plus G alltså. Privat konsumtion, investeringsefterfrågan, offentlig konsumtion och så det är ett netto då i handelsbalansen kan man säga. Mm. Ja... Konstigt här. Men det handlar ju om pengar. Alltihop. Det handlar om det valutafinansiella systemet. Jag ändå glömde Keynes detaljen med vad pengar är för någonting. Det är ju konstigt. Du kan han missa det? Mm. Kreditavreglering. Det hör man nästan på namnet att det är någon form av... Ja, ta bort regler för krediter. Man hör nästan det. Mm. Det är förvillande Eller där kanske, eller förvirrande eller... Eller är det förvirrat uttryckt kanske? Jag vet inte. Mm. Mitt på 80-talet där. Mm. Hur var det där egentligen? Han överlåt, överlät det där med varm hand sa han med Olof Palmet. Han förstod ingenting av det där, påstod han. Enligt... Uh, var det Kjell-Olof och och Ja, nej, det var inte kanske, utan det var Ingvar Carlsson och... och han den där andra där, ja. Mm. Just det, ja. Och med frun. han skriver bok också, tror jag. Mm. Han verkar ha fått dåligt samvete. Mm. Ja, Kjell-Olof fält, va? Mm. Ja, kära vänner, det är fantastiskt alltså. Och, och jag kan med eh, trygghet i rösten alltså säga att det som står för dörren nu har vi aldrig varit med om tidigare. Och den här veckan i sig har ju varit vad man kan kalla för eh, mer händelserik än föregående. Och, och nästa lovar att den blir ännu mer dito alltså än så. Mm. Så kan man säga. Och det här med monetärmekaniken, det är konstigt. Var skapas pengarna någonstans? Mm. Det där är lite viktigt att sätta sig in i. Det har jag sagt några gånger. Va? Ja, så är det. Det är den 20 :e september 2024. Det är fredag mm. och det är dags för Ja... ni uppdaterar. Mm. Eh, ja, ibland måste han få göra det helt enkelt, ostörd. Ja. Och eh, det handlar lite om båtar och sånt där idag också. Ja. Mm, speciellt det där... Sindbad, sjöfararen, Odysseus. <laughs> Märkliga sagor. Mär ...kliga ja, sagor ja. Ingenting är längre som förut alla gamla Sanningar är slut alla gamla gånger. De var vals, stämmer inte alls. Nej. Ja, man vet ju inte riktigt vad det ska bli av allting. Nej. Men Man får nästan misstänka, alltså. någon har ju faktiskt planerat det här ordentligt. alltså. Och... Först som sist som alltid alltså så ska jag framföra vårt allra varmaste tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är fantastiskt. Det måste jag säga. Och Jag har ju varit mycket, jag minns en gång i tiden då jag, ja det var 2010 jag var för mig. Så det här med Arctic sea, den där lasten. Mm, vad blev det av den där egentligen? Kommer den? Det, någonting... det verkar ju vara som att det här spelet är planerat sedan en tid tillbaka om vi uttrycker oss lite hovsamt sådär. Faktiskt och, och, och inte sådär jättelite heller kanske utan ja. Det finns ju en massa sådana här grejer som man kan tänka på nu alltså. Oh. Det är konstigt, ja. Mm. Oh -oh. Konstfärdigt nästan det här. Planeringen är det i alla fall. Topplocket, ja. Mm. Ja, men jag ska jag först i alla fall ska jag säga tack för att gå över på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karnobra.se och tack för att ni Haka på telegramtjänsten. Ni är fantastiska. Ja. Konstigt ja. Mm. Konstigt, konstigt. Mm. Det är samband alltid när man tittar. Mm. Jag tror Martin Stensö har tittat lite. Mm. Han undrar väldigt mycket om det här med Liljevals och Bonniers konsthall. och... Ja, ah, Magasin 3 där. Mm. Proventus. Ja, ro ah, Robert Weil. Ja, Daniel Sachs. Fanny Sachs. Open Society. Mm. Fanny Sachs och Marcus Wallenberg och SEB. Och... Konstigt. Det verkar som SCB är huvudsponsor för något vis, på något vis i konstiga sammanhang. Ja... Men det vet man ju inte riktigt. Hur det, det där hänger ihop. Jag tror det kommer bli tydligt. Alldeles snart. Det blir ingenting bättre. I alla fall inte för den djupa staten. Nej... Men samtidigt är det ju det där med topplocket. Ja. Mm. Det måste man ju haft koll på rätt lång tid om liksom det här ska gå att spela ut på det här viset. För inte det är det väl trovärdigt det här med den där påsprängningen med drönare och grejer. Det visste man inte att man måste ha. Det visste han var ju korrumperad den som byggde, den ansvarige. Han var inte han som stal så mycket. Det hade man nog ingen koll på då, eller kanske hade man det rent utav. Man vet ju inte, man vet ju inte där riktigt. Det är många konstiga saker. Mm. Och så kommer det en massa damer som säger att... Uh, ägarfamiljen, eller i alla fall huvudfiguren i ägarfamiljen då förut det, är det sig illa mot kvinnor. Uh. Jag vet inte, jag. Mm. mm... Emotionell intelligens, EQ kanske. Mm. Ja, det här med att... Man måste ju ha några känslor för att kunna, så att säga, hantera dem intellektuellt. Mm. Det här steget som jag pratade om. Mm. Det är inte så konstigt att de där grisarna på första bilden tycker att vi ska vara väldigt, så att säga, drivna av de primitiva känslorna. Det uppmuntras. Mm. Rätt så grovt skulle man väl kunna säga. Nu så grovt så att alla kan se att det är helt orimligt. För att inte säga helt sjukt. Ja, det där är konstigt, det måste jag ju säga också. Faktiskt ytterst märkligt nästan. Mm. Ja, men det måste ju vända någon gång också nu. Det kan ju vara det. Mm. Det kan det ju vara faktiskt. Mm. Ett skepp kommer lastat det var ju en lek som man lekte en gång i tiden. Jag kommer inte ens ihåg hur den gick till men jag vet att man lekte den. Ett trasigt fartyg med, med farlig rysk last då. Mm. Kan närma sig Sveriges kust och Östersjön. Nu hålls krismöten. Rapporterar flera medier. Man blåser upp det där ordentligt. Det är inte aktuellt för fartyget att komma till Göteborgs hamn, säger Stefan Strömberg som är kommunikationsansvarig vid hamnen. Fartyget befinner sig just nu utanför Norges kust, men uppges på väg förbi Danmark och Sverige på väg mot Litauen. Enligt webbsidor som följer sjöfarten står fartyget som något under command”, vilket innebär att det just nu förs långsamt åt syd Öst, Sydost heter det väl ändå? Va? Mm. Ostvart. Med, en, med hjälp av en Ja. Mm. Det där är ju märkligt. Mm. Det ges ju liksom tillfälle till saker då. Vi mm. får väl se. Men det, för det är ju rysk last. Mm. Ja, ja, fartyget befinner sig alltså där utanför. Det är i faggorna, alltså. Flera länsstyrelser och MSB följer fartyget noga. Bland annat i Kalmar då informerar kustkommunerna i området under möten på fredagen enligt P4 Kalmar. Fartyget MV Ruby mm, lastades i en rysk hand på Kolahalvön och fick då skrovskador. Det är dock inte välkommet till slutdestinationen i Litauen. Vilket danska medier tidigare rapporterat med hänvisning till myndigheterna och sjöfartsstyrelsen i Norge. Då. Och Det är inte aktuellt att lägga till Göteborg och Uddevalla. Göteborg är ju Skandinaviens största hamn, men det är en hamn där fartyg framförallt lastar och lossar för att gå vidare. Då. Och vi, är inget, vi, har inget, vi är inget varv där man kan ligga länge för att reparera, så av det skälet är det inte aktuellt för Rubio att komma hit, säger Stefan Strömberg. Har ni fått någon förfrågan för fartyget då? Eh, om att lägga till i Göteborg? Nej, det har vi inte. Nej, nej. Uddevalla hamn har inte heller blivit kontaktade. Nej, då var de väl inte intresserade av att komma dit. Då? Det finns ingen anledning att fundera på en svensk hamn. Uddevalla skulle vara orimligt. Jag har bara fått förfrågan via medier, säger Ulf Stenberg, VD för Uddevalla hamn. Mm. Men skulle ni kunna ta emot fartyg? Nej, vi har ingen kapacitet och andra båtar ligger vid kajerna redan. <hör> När fartyget ankrade i Tromsö upprättade norska myndigheter en skyddszon om 500 meter vid en inspektion konstaterades skadorna behövde repareras. Men att det inte var önskvärt att det skulle ske i tätbefolkade Tromsö rapporterar Aftonbladet med hänvisning till The Barons Observer. Då beordrades Enver Ruby att lämna. Fartyget Enver Ruby har 20 000 ton ammoniumnitrat ombord. Det är en farlig kemikalie som bland annat låg bakom den omtalade megaexplosionen i Beiruts hamn i Libanon 2020. Då. Men då i mycket mindre mängder. Ja, inte en tiondel bara, men 2750 ton var det ju. I eh, Libanon. Men mm. där var det väl gnöl om den här centralbanken som inte hade... Jag vet inte. Centralbanker och det har nog någon med någonting att göra i de här sammanhangen. Till exempel om det valutafinansierade. Det var, det var just så. där de hade reviderat den där också just. På något vis. Mm. familjen ja. ja. Just det, Kashoggi var inte den... Hette inte någon... Brud uh, där? Al-Fayed-familjen där, i Narnia. Ja, Khashoggi. Hur gjorde hon, ja? mm. här? Det gjorde han också, som blev mördad på turkiska konsulatet eller om ambassaden. Då inte. Och där hade han hade ändå blivit sams med uh, MSB, ja. Mohammed, Eller MBS Mohammed bin Salman. Ja. Just det, så var det också. Mm. Det gäller att komma ihåg det där lite grann alltså. Hur som helst så ser den här båten ganska lik ut. Den är väl mindre då. då? Äh, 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 en eller större än vad Arctic Sea tror jag. Och bytt kranar kanske. Jag vet inte hur det där är egentligen. Mm. Det är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Ja, det skulle ju kunna bli en uh, smäll med... Ja. Oj, oj, ta beteckning med farlig rysk last. Ja, Hur dumt får det bli? Alltså? Finns det någon som fortfarande går på det här skitnamnet Ryssland? Undrar Marie. Ja, skrämma oss till dödagar. Det kan man ju säga. Uh -huh. Jag tror nog att många med mig vet och kommer att inse snarast hur läget det är i världen. Mm. Det handlar inte om ryssarna punkt slut. alltså. Vilka var det i Ukraina och varför? Sök och leta, jag spyr. Ja, man vet ju inte faktiskt. Det är ju lite konstigt det här kanske. Mm, kanske något för alltså att ställa ut? Man vet ju inte. Eller det här uh, Magasin 3 kanske? Ja. Ja, det är konstigt. Enorm sprängkraft säger man ju. Man trycker upp det här på något vis, så man ska ha klart för sig jag har ju sagt länge att det måste ju till lite scare events. Mm. Mm, för att få folk på tå, ja. Ja. Mm. Oh. Ja, man vet ju inte riktigt vad det är. Visst. Ja, och de här migrationsrörelserna är också sådana grejer som kommer tillbaka. Vad har det att göra med någonting egentligen ens? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Och, och Det verkar ju vara genomrötet institutionaliserad korruption, jättemycket alltså. Ja. Och När förordningen kom i våras var kritiken svidande. Skri, sida skulle säga upp kontrakt med en lång rad svenska organisationer som idag för vidare ja, svenskt bistånd. Den m regeringen lägger om biståndet och en ny modell för stöd som går via civilsamhället är nu klar. Fler får vara med och dela på pengarna. Vi, eh, vi kan säkerställa att bra verksamheter får pengar och vi skär bort mycket av byråkratin, säger den nya biståndsministern Benjamin Dosa, moderat till Svenska Dagbladet. Men är det verkligen så att man kan lita på någonting i det här politiska systemet? Måste det inte det, tömmas? Måste det inte... Ja, Vad ska jag säga? Jag får låta som Donald Trump helt enkelt. Måste det inte träsket så alltså, Vi tittar på det där spektaklet med de här spelbolagen med lotterierna, sosselotten liksom. Mm-hm. Det kan ju inte lämna så mycket övrigt önskan eller korruption, om man vill ha korruption alltså. Nej, det verkar inte så. Hela partiledningen har ju suttit i det där, mer eller mindre. I alla fall på tillräcklig nivå och i en tillräcklig omfattning för att hela partiledningen ska ha fullständig kontroll på vad som händer. Att inte någon annan byxar stålarna. Nej, så kan man säga. Ja väldigt konstigt. Pengarna som årligen delas ut 1,8 miljarder kronor inom den så kallade CSO-strategin kommer i stort sett ligga på samma nivå. Skillnaden är att själva ansökningsprocessen öppnas upp. Sedan fattar Sida och på sikt även svenska ambassader i en del av fallen beslut om vilka som får grönt ljus. Alltså utrikesförvaltningen är inte den liksom. Mm... Det är ju lite märkligt, det där. Mm. Ja, vi får se, helt enkelt. Vi kanske behöver förvaltningsassistans. Vad vet jag? Alltså. Ja... Mm... Och ja, svenska ambassader? Ja... Mm. Med färre led är det också lättare att följa upp var svenska skattepengar hamnar. Mm... Skatter, ja. Mm. Det valuta, finansiella systemet Keynes ekvation. Investeringsefterfrågan. Är det hög investeringsefterfrågan till historiskt låga räntenivåer? Eller, hur funkar det där egentligen? Eller söker kapitalet avkastning på någon annan plats, ort, ställe? Hur fungerar det där egentligen? Har ni tänkt på det? Det är kanske är värt att lägga en stund på. Mm. I torsdags lade regeringen och SD fram sin budget för nästa år. Biståndsramen för 2026 28 ligger på 53 miljarder kronor årligen, en minskning från nuvarande 56 miljarder. Och biståndsfrågan är känslig för tidigare partierna, partierna. Eh, ja, Liberalerna och, och Kristdemokraterna, som förvisso står bakom biståndsramen, står också bakom målet att 1 procent av bruttonationalinkomsten Ja, BNI då, ska, ska gå till eh, biståndet. Det är inte idag. Mm. Ja, den aggregerade efterfrågan där ja. Mm. Hur var det egentligen? Mm. Ja, hur de än gör så får de inte ihop det här nu i alla fall och kan inte ljuga så att eh blir något trovärdigt. Om folk bara idstänkar i det minsta alltså. Men för att höja engagemanget så kanske de behöver piggas upp. Ja, faktiskt. Varför ska Sverige ge mindre? Först och främst så fortsätter Sverige att vara ett av världens mest generösa länder, säger Benjamin Dosa. Och Det kan man väl notera lite torrt och undra om det kanske hänger samman med att vi är ett litet exportberoende land och de länder som får de här sida inte sällan är inblandade i företagsamhet som kontrolleras av svenska intressen. Mm. Mm. De här svenska intressena har ju alltså utlokaliserat all industriproduktion till andra länder för att tjäna pengar på det själva. Det är inte någon annan anledning alltså. Nej. Så den lojaliteten kan vi nog... Ja, det verkar ju inte alls så patriotiskt att göra på det där viset. Nej. Det verkar jävligt dåligt om jag ska vara ärlig vad jag, och säga vad jag tycker. Mm. Ja. Men, fortsätter han, världens behov är nästan omättliga eller oändliga. Samtidigt som svenska statsbudgeten inte är det. Nej. Hur, hur tuffa har budgetförhandlingarna varit? Ja. Ja, det är väl ingen hemlighet att i biståndspolitiken där är vi fyra partier inom tidsamarbetet som alla kommer in med lite olika ingångsvärden. Ja. Rädda Barnen varna för risker, ja. och Redan i våras fick SIDA uppdrag att se över biståndet via civilsamhället, i samband med ser aviserade biståndsmyndigheten att den ska säga upp avtalen med nuvarande 17 strategiska partnersorganisationer, eller partnerorganisationer. En av dem är Rädda Barnen som i april pekar på risker för Sveriges trovärdighet som biståndsgivare. Jaha, är det inte, inte det, liksom, det, ja, det nominella beloppet som gills? Eller är det inte trovärdigt? Du menar, vad är det för slags trovärdighet? Alltså? Bland annat uppgavs att beskedet skapar stor skada och osäkerhet bland dess egna samarbetsorganisationer ute i världen Ja, vad kan det tänkas bero på? Va? Hur kan det bli så? Det är väl inte så att det var lite pay for play där alltså? Eller var det det? Oh, Osäkerhet, ja men va, va? hur tänkte de? de har, det har varit någon köpslagan där med andra ord. Vad är det den ena parten har sålt och vad är det den andra har betalat för egentligen? Det kan man ju undra. Så där alltså. Ja. Och, och, ja. Varför är det bra att häva avtalen med de här 17 organisationerna? Jag har väl lyssnat in till kritiken och haft en här dialog med Sida och flera av organisationerna säger Sosa, dosa dosan. Därför har man fattat beslut om en övergångsperiod. Redan ingångna avtal fortsätter att gälla Uh, till så längst den sista september 25. Alltså det är ett år. Medan det nya systemet rullas ut. Än är det oklart om avtalen förnyas med, med de berörda organisationerna. och Han säger att den bedömningen ligger hos Sida. Kanske Sida i sig är någonting. man inte hon James där? Ja, det vet vi ju inte. Bränder kan skapa osäkerhet, men det kan inte stoppa oss från att genomföra helt nödvändiga reformer. Det är konstigt att det finns helt nödvändiga reformer i det här. Vad är, vad, varför, vad är det som gör att det är nödvändigt egentligen? Om alla kronor går dit de ska? Mm. Det är undligt. Väldigt undligt. Och Om det inte var den här köpslagen som sida ägnar sig åt eller betalningsförmedlingen då kan man säga. Skulle det behövas lika mycket bidrag då, då? Det tror jag inte. Nej, det är ju inte riktigt samma sak helt enkelt. Nej. Och, sida av och för närvarande samarbete med 16, 17, eller 17 stycken. Så man säger det jätteofta. 17, 17, 17. Ja, det gäller bland annat We Effect, Naturskyddsföreningen, Rädda Barnen, Plan, Plan International Sverige. RFSU, ja. Mm -hmm. Världsnaturfonden, WWF, Kvinna till Kvinna, Civil Rights Defenders och Röda Korset. Alltså, om jag skulle säga... Jag skulle nästan säga att det är ett antal av de här är... Vad ska vi säga? Helt eh, speciella. Mm. Ja, Rädda Barnen har ju naturligtvis ingenting med trafficking att göra. Alltså, nej, nej, Alltså Och pla, pla, plan, plan International Sverige. Mm. RFSU, RFSL, ja, Pride, Världsnaturfonden. Prins Filip och det där gänget. WWF, ja, ja. Kvinna till kvinna. Är det någon form av... RFSL Mojs kanske. Uh. Uh, Röda korset ja. De har ju varit i svängen för Kanske det är. Så att de organisationerna måste förändras rätt så rejält. Ja. Uh. Jag skulle säga att inom en treårsperiod. Så kommer folk som har arbetat på de där ställena eller. Om de, finns, om de ens finns kvar. Alltså, det, tror jag inte, det tror inte jag på. Nej. Mm. Det där kan nog bli riktigt dåligt alltså. Ja. Och Jag fick ett inlägg idag borttaget och det var det här inlägget där man, eh, amerikansk sida säger då att Iran har skickat information från Trump-hacket till Biden-kollegor. Och någon förklaring måste ju komma i det här och då kommer den förklaringen så här. Alltså att iranska hackare distribuerade information om Donald Trumps valkampanj till personer med anknytning till Biden-kampanjen. Ja, nu är det ju inte hans, men ändå. Enligt FBI och amerikanska underrättelsetjänster. Ja, amerikanska tjänstemän tror nu att information hämtad från Trump-kampanjen Skickade i oönskade e-postmeddelanden till personer kopplade till kampanjen. I slutet av juni och början av juli, innan Biden hoppade av tävlingen om presidentvalet. Så det är inte Kamala Harris fel alltså. Nej. Hon har ingenting med Biden att göra överhuvudtaget. Det finns för närvarande inga bevis för att hackarna fått något svar från några mottagare. I augusti varnade tjänstemän för att Iran hoppas kunna väcka oenighet och undergräva förtroendet för amerikanska institutioner inför valet i november. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Egentligen är inte det här så jättesvårt alltså. Jag noterade en sak i idrottssammanhang att eh, ja. Jag läste igenom lagen i Hockeyallsvenskan för då har jag inte gjort det på tusen år så där så jag så tänkte jag skulle titta vad det var för några lag och då det ungefär samma gamla vanliga då. Mm. Men, men man la till då längst ner att noteras kan att sista omgången ska spelas på samma dag och klockslag då i källarhockeyallsvenskan.se. De spelar väl aldrig på det där? Nej, det kan, så kan det inte vara. Mm. Man vet ju inte om det finns kineser som är intresserade av inte bara bordtennis och spela på alltså. Mm. Ja det kan man ju undra. Det kan man ju undra. Man kan undra varför det kan vara av vikt? Ja det kan man ju faktiskt undra också. Och jag tror att spel kan vara en sån sak, en anledning till att det kan vara av vikt alltså. Mm. Och Daniel Landin drar ett steg till Han säger att det börjar bli för genomskinligt annars. Alltså. Och Spelbeloppen alltså, det är, de är ju större. <laughs> de där proportionerna är statistiska anomalier skulle man kunna säga. Om man vill vara snäll. Jaha. Och Ryska Nebo-M, radarsystemet, då, kan spåra avancerade stridsflygplan som F-22 Raptor och F-35. Mm. Om de kan spåra dem kan de då ja, utföra påverkans insatser på de här man tror. Ja, det vet man ju inte riktigt. Eller kanske man gör. Jag tror man gör det faktiskt. Ja. Och i kommentarsfältet på den artikeln, så, så, den delningen, så... Ja, ursprungsinlägget. Alltså då är det fullt med kognitiv dissonans. Alltså, jättedåliga ryska system och eh, jättebra... Ja. Från det i väst alltså. Mm. Mäktiga facket backar. Ingen. Eh, saknar seriösa åtaganden. Det handlar om amerikanska fackförbundet Teamsters som representerar bland annat lastbilschaufförer som kommer inte sälla sig bakom någon presidentkandidat i höstens presidentval i USA. Rapporterar CNN. Ingen av kandidaterna har kunnat göra seriösa åtaganden gentemot vår fackförening och det är därför alltså. Ja. Och det där är ingen genomkorrumperad organisation alls, framgår det ju. Ja. Det är ungefär som svenska fackföreningar som säger och de hade ju Jimmy Hoffa då tidigt de där. Ja. Och vi hade ju också en Hoffa faktiskt. Han hette Ericsson. Faktiskt. Nu är det inte ett telefonbolag. Utan Hoffa Eriksson tror jag man kan googla på honom. Han ser exakt ut som man föreställer föreställelse när han sitter där på kanten till någon pool. Mm. Faktiskt. Mm. Verkar nästan upplagt hur man ska googla det här. Och jag vet inte liksom seriösa åtaganden gentemot vår fackförening för att försäkra oss om att arbetarens intressen kommer att gå före storföretagens. Säger Teamsters ordförande Sean O'Brien. Ja, jag vet inte. Uttalandet kommer i alla fall kort efter att förbundet släppt en intern opinionsundersökning som visar att 60 procent av medlemmarna stöttat Trump medan 34 procent stöttar Aris. Ja. Ja, och de vågar inte ljuga så mycket här nu. Det är känsligt alltså. Och, och det ligger väl lite i tiden när det kommer båtar lastade med ammoniumnitrat och. och, och de här vapendepåerna i Ru eller Ryssland, där Kurskområdet där någonstans. Ja. Springer i luften. Ja, konstigt. Och så höjs det röster i amerikanska kongressen. Efter det här senaste attentatet eller att, ja, försöket då mot Donald Trump. Att nu kanske någon skulle skydda honom på riktigt istället för det verkar ju inte vara så att Department of Homeland Security Mallorca så det här gänget då, eller ja, Secret Service De verkar inte riktigt byxade för uppgiften. Secret Service verkar ju närmast vad ska man säga? Ja, de märker ju spelade dem de också. De verkar inte fatta någonting. Ja. De kanske måste ha hjälp, alltså. Ja, då kräver nu flera röster alltså i amerikanska kongressen att det kanske är något för marinkåren. Och kanske den är ni visils, rent mm. Men det vet man ju inte. Och det har ju varit mycket snack om det där. Speciellt i, i, Ja, inaugurationprocessen processen där, när man såg sig in som president Donald Trump. Där. Och de här, Det var inte vilka som helst. nej, Det var, det var lite annat än mot Joe Bidens... Ja, så vad man nu ska kalla det för. Han fick en begravningsceremoni här istället. Och det, det militära ceremonier, det militära protokollet är ju... Som sagt, det, det är ju inte någon en massa godtycklighet på det viset. Alltså. Nej, det är det inte. Och det ska ju vara helt opolitiskt. Inte alls som det svenska försvaret är uppbyggt. Det ska ju vara någonting som folk kan lita på. Och, och som sagt, vad det ska bli av det där, det får vi ju se. Men som sagt, ett är nog inte så tokigt. Nej, vi kanske ska ha ett nordiskt gendarmeri helt enkelt. Man vet ju inte. Skandinaviskt? Ja, nordiskt kanske. Ja. Semper Fidelis alltså, det vill inte alltid tro fast det är alltid lojal. Alltså, används som motto i USAs marinkår. Nerkortat till Semper Fi. Då. Och Ja, vad ska jag säga egentligen? Det är ju lite sådär. Vi har ju varit inne på det några miljoner gånger eller sådär kanske. Mm. Och det är ju så, då är ju militären mera öppet på banan alltså. Mm. Det är ju som sagt en lite långsammare tillvänjningsprocess då. Ja. För det lär ju komma fler sådana där försök. Mm. Det var ju nog folk som blev eh, blinda nästan. Och jag vet inte. Mm. Elektromagnetisk strålning kan nog vara. användas i vapensammanhang. Det tror jag faktiskt. Ja. ja. Och semper, ja. Det hette barnmaten en gång här i tiden. Mm. Just det, ja. Mm. Ja. Det är lite som det är. Som sagt. och ja. Med ett sådant motto gäller det att ha rättfärdigheten som ledstjärna. Det kan man säga. Så är det ju. Och som sagt, när Mohammed Al-Fayed som avled i fjol, 94 år gammal, var genom det anrika varuhuset och som framstående personer i det brittiska affärslivet. Han blev också uppmärksammad i samband med sonen Doddes Alfa Eds relation med den brittiska prinsessan Diana. Ja. Mm. De dödades i samma bilolycka 97. Samma år som hon från Morgan Stanley uppfann Skuggbanksystemet. Ja. ja. Mm. ja det har det funnits några. I alla fall. Hypotetiska luckor. Det har det ju gjort alltså. Ja. Blythe Masters heter hon. Mm. Ja. Och. Det kan ju finnas mycket information om det här. Kanske rent av gällande kungligheter då i de sammanhangen. Och den här sonen som var ihop, då då, som var ihop med Diana då. Som, hon hette Samira Khashoggi. var journalist och hon, precis som hennes nevö Jamal. Och det ligger en doft av vapenfett över det här tycker Peter Eriksson. Ja det kan jag hålla med om alltså. Och, och förmodligen finns det en hel del information på fler håll än vad många tror alltså. Och det kan rent av gälla kungligheter, alltså. Mm, det är ju det. Saudiarabien. Muslimska brödraskapet. Vapenhandel. Kanske, för det finns i samma familj. Ja. till Hillary Clinton. Ja. Sidney Blumenthal. Barack Obama. Benghazi-gate. Uh, DNC. Mm, just det. Dona ja. Uh, Wasserman schultz mmm, mm, Just det. MS-13 Mexiko. Uh, Narkotikatrafficking. Mm. Ja... Mm. Varför väntar de till folk har dött innan de vågar tala om hur jävliga det faktiskt är? Feghet? Uh, Jag vet inte. Om vi tar ett sånt exempel som Kassem uh, Soleimani. Hur stor är möjligheten att Qasim Soleimani skulle kunna gå på gatorna som en vanlig människa? oaktat skuld i olika sammanhang. Och om det skulle skita sig för Israel i sin nuvarande form av tappning. Är den stor den möjligheten? Där? Eller är den där kanske liten? Ja, jag vet inte. Men det känns ju som att det måste nästan vara så att ett antal människor måste liksom dö. Dö. Ja, eller kan inte visa sig framgent alltså. Nej. Hur många skulle vara arga på en sån som Epstein till exempel? Mm. Med det sagt att jag inte jag vet inte om varken Epstein eller ja, någon annan, kanske eller någon annan av de här som skulle kunna tänka ha pratat. Mm. Och när det gäller rabiata israeler så kan man väl säga så här de, Israel sorterar i samma skattering som svenskar och danskar, alltså enligt BIS och IMF i deras indelning. Jag vet inte om det är någon bra grej eller dåligt kanske. Ja, det vet ju inte jag. Men att Kasim so Soleimanis skulle dyka upp i tidigare form och tappning, det befinner jag som, eller upplever jag som ganska så... Ja, men man vet ju inte heller. Så det, det ska inte... Osvuret är väl bäst alltså. Det ska ju helst vara rent då. Men, men det är klart att så ens, då finns det ju förmodligen folk som är jävligt besvikna. Alltså. Mm. Men så. Och, och det dyker ju upp sådana här manövrar lite här och där. Och det Gabbard är numera rådgivare i presidentkampanjen åt Donald Trump. Och det var ju hon som körde över då, Kamala Harris hela kampanjen alltså. Mm. Ja... Jag vet inte. Det vet jag visst, men... men mm. ja, vi kan ta det där liksom i tals i lite senare, tror jag. det är nog bra. Men inte riktigt än. Det finns lite saker att säga om det, faktiskt. Ja... Vad svarade Dynamit-Harris på den bombmattan, eh, månne? Ja, hon, härom, sist, härom, här om sisten, eller härförleden, så lämnade hon ju studien där. en studio här, och Det blev jättekonstigt. Och hon, hon gör ju inget väsen av sig alls alltså i övrigt. Nej. Ja, nu seglar hon ju ut och sjunger också, det har jag ju berättat om. Men, men, mm, ja, var konstigt som fan det där. Alltså. Mm. Och, det händer nu enligt eh, danska och, och Ni som inte kan se de här reelsen från danska Vinor kan ju bero på att det är gjort så. alltså Det är inte mitt fel. Alltså. Det är inte jag, jag har inte gjort någonting. Men, men jag får de där direkt när de, de kommer hela tiden. Och, och Man kan väl säga så här att jag kan tänka mig att det... Han är ändå ansvarig för den här presidentvalskampanjen för Donald Trump. Sådär, så att det, det är lite. Mm. Ja. Och som sagt det här innehållet är inte tillgängligt just nu. Nej, det kan nog vara så faktiskt. För det ska nog gå i viss ordning, har jag en känsla av. Sådär. Utan att lägga några aspekter på det då. Och jag delar en delning idag om det här med emotionell intelligens, alltså EQ, kan vi kalla det för. Förmågan att hantera sina känslor på ett rationellt sätt. Att inte bli offer för dem hela tiden. Göra andra till offer för dem. Mm. Det är en rätt så bra grej alltså, i, i den processen att ta det här steget från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt emotionellt orienterad istället. Mm. Att hela tiden öka sin egen känsloförståelse. Mm. Det är viktigt om det så gäller, som jag tjatade om, relationer eller vad helst annat man är i kontakt med i omvärlden. Mm. Ja, det är så. Och, och många är ju liksom börjar förstå att det här är någonting som är helt centralt i och, och det här känns ju inte som någonting som den svenska politiska adeln är sådär inne på. Utan de tafflar runt där i sin filosofiska materialism. Hej vad det går va! Och, och jag vet inte om... Visst alltså. Ja... ja. Och Urban har skrivit en, en liten tre, en trevlig kommentar där faktiskt. så... Är en anledning av, eh, av flera att jag flyttade till Turkiet, så, inte bara Erdogan. Alltså, sol, värme och lugn, emotionell intelligens gäller även vänner som skapar dramabråk och stress och andra problem. Många vill blanda in mig i deras bekymmer och få mig att lösa dem åt dem. dem. Jag, jag stödjer gärna människor som hamnar snett i livet men inte de som hela tiden skapar sina egna eh, problem utan baktank, utan, utan eftertanke. De saknar, de saknar emotionell intelligens, alltså, de har inte lärt sig hantera sina egna känslor i en tillräcklig omfattning, de blir offer för sina egna känslor istället. Ja... Och de har ingen vilja att tänka efter själva i flera steg före de säger eller gör något dumt. Alltså, många vet om att de gör saker utan förstånd men ja, man kan inte kontrollera känslorna. Sådana människor kan jag inte jag ha i mitt liv. Nej. Ja, det blir ju lite så, på det viset. Samtidigt som man kan inte leva ett liv utan, utan känslor. För Det blir helt meningslöst. Det är där det hamnar till sist. Och ensam på jorden, det vill ingen vara. Det tror jag vi är överens om. Här. Ja. här Ian ja, är naturligtvis... Jag tror inte han var från Göteborg, alltså. men det här är... Så Bonde söker funkar inte. Eller också har ja, han chattat med Conny. För mycket, alltså. mm. Ja, det där är konstigt. Ja. Mm. Och... Ja. Mm. Och det här med att utveckla den här intelligensen. Det går ju faktiskt ganska bra om man kan samtala med någon om den. Och, och Det kan man väl kanske tänka lite på att en livspartner eller en partner i långa, ett långt förhållande bör ju åtminstone ha... Den relationen bör ha inslag av den typen av diskussioner. Den typen av kommunikation. Jag upplever att... Därför att... Så här, tror jag. Ja... Men... Mm, det är ett steg, alltså. Ja. Tänk om man hade fattat det här när man var ung. Då hade man nog sluppit gå igenom så mycket känslomässiga trauma, Tycker Camilla. Och... och ja, jag vet inte. Sluppit och sluppit. Ja. Visdom är ju hela att jag tycker Ulrica. Ja, det, så är det ju faktiskt. Men, men många, många känner ju igen sig alltså. När man är ung då gör man ju, går man ju på rakt på känslan alltså. Och, och det kanske inte är så där jättebra. Och, kan ni tänka er varför de förespråkar att vi ska ha yngre och yngre politiker? Uh. Mm. Man kan säga så här att på 1970-talet så hade det inte kunnat då fanns det, ja och de här fanns ju och så vidare. Det där har alltid funnits, men det är ju så att säga någonstans i själva businessen alltså. Det var inte så att inte det här valutafinansiella systemet fanns. Det fanns då också, så det var ju samma grundvalar så att säga moraliskt, etiskt eller karaktärsmässigt. Så det är ju ingen skillnad, men det hade inte ändå, känns ändå inte som att det hade varit in på toaletterna i riksdagshuset. Alltså. Men det vet jag ju inte naturligtvis. Det, det ska jag inte jag göra mig till tolk för heller. så, men, Ja... Mm. Och... Ja, faktiskt. Och Det finns inget alternativt. Alternativt är ju inte hela och läka sig själv. Det är bara så. Alltså. Ja... Men jag vet inte. Hade man varit klokare när man var yngre? Om visdom är hela ett lidande så måste man ju uppleva det här lidandet. Man måste ha de här känslorna, bära dem med sig. alltså. Man måste bearbeta dem tankemässigt, rationellt, intellektuellt, alltså. intelligensmässigt. Och se att... Fan, det där var väl ändå lite tokigt. Ja... Ja. Och... och mm. Livet har prövningar alltså. Ibland så horribla att man... När man tagit sig igenom de här, och ibland om och om igen, så kan man uppleva att man har utvecklat en själslig styrka som man inte trodde var möjlig medan det allra värsta pågick. Och det... det så är det ju alltså. Vi får ju inte gå lätt alltså. Det är inte något lidande. Nej. Det där är viktigt. Det här finns med hela tiden i alla de här resonemangen. I alla andra, allting. Det hela tiden utgår ifrån själen. Självet. Egots roll i självet. Och så ska jag inte dra den ögonblicksbilden över tid, då, men i alla fall. Mm. Jaha. Och mm, det verkar som att Ronald Trump, han, han spelar nästan Dorma. Mm, hej vad det går. Sam mm. Some Snart är det oktober. Mm. Tom Clancy. Mm. Operation Garbo som står där borta. Uppe. Stellan Bojerud. Soldaten är 13 banor. Ivor Thor Grey. Kolonialväldes exploatering. Det går som en linje av mm. Faktiskt. Ja, och engagemangsskapandet har nu lagt in överväxeln och, och man undrar kan man vinna på det här lotteriet som såsarna hade och Kan man då vinna medlemskap i S också? Det är väl inte så att de har skickat ut då medlemsmatriklarna då? Så att man kan... Ja... Det är kanske är det enda roliga de här människorna har? det vet jag? alltså. Mm. Men det verkar ju så att det är nästan omöjligt att tro att inte hela partiledningen kände till det här. Det tror jag de gjorde. Mm. Den kom, ingen kommer att erkänna naturligtvis. Ja. Och det, naturligtvis. En del saker går ju inte att erkänna. Och, och jag, jag har ju faktiskt lovat att, att jag inte ska liksom skriva en massa att det är så klart att den här mutgubben, då, den ryska mutgubben som byggde den här vapenfabriken som just gick i luften mm. har varit under uppsikt i en miljon år, Men hur länge som helst. alltså. Och att de här flygplanen då, eller drönarna, och så, vi kommer tillbaka till det. ska ta det mer då istället kanske. Ja. ja. Mm. Och Det är klart att det är praktiskt att låta ett externt bolag sköta den här försäljningen eftersom de gör som de gör. Och I händelse av det just det här som uppdagats har hänt. Då. Ja. Och man kan nästan säga att det ser ut att vara medvetet gjort, nästan som ett standardförfarande. Lite grann sådär i folkhemmet. Va? Mm. Ja, Det kan man ju säga faktiskt, måste jag säga. Mm. Cancerfonden rasar mot regeringens nya mål. Borta! Ja, tidigare, det tidigare målet, minska tobaksbruk, formuleras istället som minskade medicinska och sociala skador orsakade av tobaks och nikotinprodukter i höstbudgeten. Och Det här kritiseras starkt av Cancerfonden skriver TT. Det. Och, och, ja, det har varit då liksom, det har gått ut på minska användningen av tobak och det är borta nu, säger Lisa Klevbom i, i, ja, intressepolitisk expert på kan, va, Intressepolitisk? K är cancerpolitisk Jag vet inte. Hon menar att politiken som bedrivits tjänat oss väl och varit framgångsrik när det kommer till att förekomma bruk av tobak? Ja, Jag vet inte. Men är tobaken så cancerframkallande? Då? De här indianerna, hur länge har de rökt? Att eh, det är inte är nyttigt med cigarettfilter, det tror jag var och en kan räkna ut vid det här laget och pappret. Nej, det verkar jag rätt. Så, det är ungefär som processad mat. Det är väl ungefär lika stor skillnad. Mm. Ja, det kanske man ska tänka lite på. Ja... och... ja... Det här är konstigt förstår ni. Alibaba. Alibaba utmanar ChatGPT och, och släpper hundratal AI-modeller. Ja, den kinesiska techjätten Alibaba har lanserat över hundra generativa AI-modeller, skriver flera medier. Ah, De så kallade open source-modellerna har funktioner som, ofta, som gör, kan göra videor av, av text och avancerad matematik och har stöd för 29 språk, skriver Reuters. Satsningen gör att Alibaba gör Alibaba till en utmanare för den här chatt, gpt utvecklaren OpenAI, skriver nyhetsbyrån Alibaba. ja, eh, ah, sagt, aktie lyfte är 5 på Wall Street. Mm. Vad är det med det, då? Ja... <laughs> Av Andreas Viktorsson, med, med ZON på slutet. Ja... Det är ju konstigt. Jag skrev så här. Det känns planerat. Mm. Och, och varför och vem startade Salibaba? Ja, vem var det då egentligen? Det var Jack Ma och det var Neil Chen. som mm. jobbade på Investor. De mm. sa upp sitt välbetalda jobb och, och började jobba med Jack. Och istället för att ha 800 000 dollar om året i Investor så fick han typ 500 dollar av, av Jack. Mm. Men de hade tur. De noterades på Nasdaq. Alltså det Nasdaq som kontrolleras av Investor. Mm. Det var tur. Mm. Börje blev hövding. Ja, där alltså. Eh, 1978 tyckte Marcus Wallenberg, han med Fanny Saxo och Daniel Sacks och Open Society och, och konstverksamheten och där. Ja, då tyckte jag i alla fall Marcus att det var första gången han hade som talas om... AI. Ja. Mm. Marcus pappa tog livet av sen. Mm. Vi undrar, vi undrar, vi undrar. Då måste jag ha kontrollerat det här en stund i alla fall. Så är mm. Och den här kinesen alltså. Mm. Det måste ha varit länge sedan. Alltså. Vi är ju nere på 70-talet nu, så alltså, vitt vi kan bedöma. Ja. Och så är det inte bara Börje som har varit lite brygga, och frågan är, är alltså om den här generationen ens har varit någonting annat under hela tiden. Mm. Börje, jag Börje och Jakob, men... mm. ja, det där är lite konstigt. Det var ju, gick ju i land en gång med att säga skylla på brorsan. Va? Mm. Han, det var en som fick ett eh, Tyska örnens stora kors vill jag minnas där, 41 ja. uh. och, och, och Men de räddade hela skiten i Washingtonförhandlingen när de lovade att det var... Uh, det var... Marcus hade varit då var det Jakob som var snäll. Va? Mm. Och nu är det nog... Jag vet inte hur är det är nu. Alltså, men Det verkar, och det är klart, det ska man härska genom söndring så, så, så naturligtvis. alltså, mm, mm, mm. Å andra sidan så har de inte haft så mycket att välja på. Nej. Man har ju alltid, eller i alla fall inte alltid, kan, men man kan säga sedan lång tid, en bra tid tillbaka, har man i alla fall kunnat säga att man kan sätta amerikansk militär hårdvara bakom argumentet om det behövs. Alltså. Mm. Eller så spelar ni med för folkbildningens skull. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Ja, det lär vi ju få se alltså, om de är med av frivilliga eller av tvång. Det lär framgå. Mm. Och så med AI alltså. Vem vet, det kanske är ett jättebra AI i den allmänna utvecklingen. Det kan man väl kanske tänka sig lite grann. Mm. Det är lite svenskt då. Och ja, hur är det med AI? Almqvist är så jävla negativ till det men man, man kan ju säga så här. Alltså. Uh, den intellektuella tankeförmågan, jag vet inte. Det, vad ska den syfta till? Den handlar ju om att hantera de egna känslorna. Mm. Det är ju det va? Men tings den redaktören han vill själv bestämma vad de primitiva känslorna hör hemma. Det, ja, det handlar om Germanias dygd och moral. mm Flickan är krigisk men ej mer än jag. Mm. Ja, Tingsten, redaktören på Dagens Nyheter. Har hållit på en stund alltså. Mm. Så är det ju. Och, och varför människan ska hålla på med sånt som AI kan göra? Måste ha jobb, måste ha jobb. Men som sagt, de har ju utlokaliserat alla jobb, men det är ju klart att H&M tycker det är jättebra att ha all klädtillverkning i Bangladesh för 75 öre om dagen. Och de får bada ju i syror, eller syror, mer eller mindre alltså, barnen. Ja. Men, och det är liksom för att tjäna pengar de gör så. Det är inte för att värna om de svenska jobben, om det var någon som trodde det. Nej... Nej. Och, och sen för säkerhets så plockar man hit en massa migranter för att kunna hålla på med lönedumpning. Det blir liksom som ett politiskt spel det här bara. Och Det är naturligtvis löjligt alltihop. Och Biden kommer nu helt programenligt alltså, och eftersom ek ekonomin går jättebra. Han hyllar räntesäkringen. Nu är det läge för företagen att satsa. Är det någon som på allvar tror att ekonomin går bra eller tycker det ser ut som att ekonomin går bra? Nej. Ingen. Och man kan säga, även om man på till X22 säger du att det är Rothschilds centralbanksystem Och det, det är väl så alltså, de måste ta det varifrån det kan tas liksom. Du, man får aldrig ner dem på, på europeisk historia på 16 Det finns inte en möjlighet alltså. Jorden börjar 1776, punkt jävla slut alltså. Det, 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 det är så långt det går alltså. De har ingen aning om Axel De har ingen aning om aktiebolagslagar överhuvudtaget. Aktiebolagsrätt, det är liksom inte deras grej alltså. Nej. Faktiskt. Och nu kommer ju den här FED-sänkningen då, kraftig och bra. Och nu är det läge för att satsa. Ja, men... Federal Reserve är från 1913 hade funnits centralbanker sedan en stund tidigare. Noga räknat så kom ju centralbanken någonstans från början. Ifrån. Mm. Och sen drog centralbanken i... Ja... Dök den ner i djupet skulle man kunna säga. I varje stat. Ja. Mm. Men då hade de blivit med förvaltning redan så. Ja precis. Nationalstaten hade bildats 1648, Westfaliska fredagen. Ja. ja tänk vad konstigt det här är. Eh, fast inte gång nummer 6900. Ja. Sådär. Och, och ja, Biden och New Sweden och, och Delaware. Och, ja det är bra tillfälle för individer att känna större trygghet. Köpa ett hem till exempel. En ny bil. Bilda familj, starta företag, säger Biden enligt nyhetsbyrån. alltså. Ja. Man brukar säga så här att ekonom ekonomin går dit efterfrågan går. Mm. Och Eftersom det är väldigt svårt att hålla på med arbetsdelning och handel överhuvudtaget utan valuta. Då är det lite av vad det är då när ja, 90 procent av varje ny enhet valuta går till, går till att försörja skulden på den tidigare skapade valutan. Ja. Det är så roligt. <laughs> ja, men nu börjar det här faktiskt eh, tränga igenom ordentligt, ska jag säga. Det är många som börjar förstå det här nu. Det verkar vara, det här verkar vara en en intellektuell metaboliseringstid alltså. Mm. Sverige har haft en väldigt långsam ja, metabolism befolkningsmässigt, intellektuell metabolism. Alltså. Det går trögt helt enkelt. Mm. Men nu har det börjat röra på sig ordentligt faktiskt. Ja och, och Man skulle ju kunna tänka sig så här att vad då för jävla risk att skapa det ur ingenting? Det är ju risken de tar betalt för. Mm att de bokför det som en tillgång, en, alltså, en monetär inlåning eller kreativ inlåning om man vill så. Det är ju inte samma sak som att de sätter någon risk i det. Det är ju, alltså kapitalkvotkraven är ju liksom, de är ju ytterligt marginella. Det är några spänn liksom. På, ja, vad är det inte, men det säga att det är någon tusenlapp på miljoner Mm. Give or take. Mm. Ja, det där kanske man ska... Och det är bara för att det ska se ut som det håller, håller ihop. Liksom. Faktiskt. Mm. Och nu är vi nere på så låga nivåer så att det, det... Ja. Ni förstår, det här är tokigt alltså. Ja. Det är jättekonstigt. Och, och inte särskilt många politiker ser man ju liksom tala om det här som, som att det vore någon... Ja. Något problem överhuvudtaget. Och det här är ju lite sådär alltså. Är det någon större idé liksom att rasera det här så det blir kaos? Nej, ingen skulle bli gladare än den, den djupa staten om det gick att göra så. Nej, det gör det inte. Mm. Och, och samtidigt måste man ju ha någon form av myntfot alltså. Någon... Ja, sak, som, någonting som inte går att exploatera. Och då kan man väl säga som att det har vi sagt rätt länge sedan men under en övergångsperiod kan ju krypto fungera på det viset alltså. För det, det går inte bara att göra hur många som helst. va. Det går inte. Nej. Äh. Och den har ju den sidan som inte folk kanske tänker på så mycket utan det är total transparens. Och transparent och det är ju bra. Mm. Det kan man ju säga. Mm. Ja, låna, låna, låna ja. Mm. Ja. Det är som det är alltså. Ja. Ska du säga som har förstört ekonomin och Biden, och Biden då? Nä. Det är systemet som förstör sig själv alltså. Och det är bara hastigheten på den här nedbrytningen som man kan påverka. Mm. Men det är fortfarande det är lika mycket fallhöjden. Alltså. Man är där man är när man börjar med det Ja. EU-parlamentet erkänner oppositionsledare som president. Venezuela. Och, och jag vet inte, om inte det är patetiskt blir jag lite osäker på vad som är patetiskt. Faktiskt. Ja, den här Edmundo González Urrutia som landets legitima president. Och Jag vet inte vad jag ska säga. Ja... Och Maduro han tog det där mm. Dominion, säger vi. Kanada? Mm. Är mm. det Kelly va? Han heter Generalen. Med Mm, Mm, Jag tror det är det. Mm. Ja, det där är ju lite konstigt. Det där blev väl kanske lite tydligt så det försvann. Ja Men eh, Dominion? Mm Mallock Brown. Open Society Global. Daniel Sachs. Det är inte så mycket att diskutera om den saken. Nej, det är det inte. Det är inte så mycket. Och Smartmatic och Dominion går för ett alltså. Mm. Ja... Speciellt. Experter regeringen ber om ursäkt för ryska invasionen 2008 det kommer att skada dem. Och, och, den georgiska oligarken och de facto-ledaren för regeringspartiet Georgisk dröm vid sina Ivanishvili, Ivanishvili har lovat att be Ryssland om ursäkt för kriget 2008. Uttalandet kommer att få negativa konsekvenser för partiet i valet i oktober, uppger experter för Kiev Independent. Ja, det är ju jävligt... Ja. Oberoende Kiev. Ja, men vad ska de ha så mycket vapen för och pengar då? Ja, jag vet inte. Det är en förlust i båda ändarna för Tbilisi. Det här. Ja. Hemskt, hemskt, hemskt. Alltså. Ja. Och, och, ja, det är en uppenbar eftergift för ryska intressen. Ja. Och Det är konstigt. alltså. Mm. Ja, nu kan Moskva distansera sig själva från ansvaret. Hur gick det till det där egentligen? då? Mm. Och Jorgis dröm för en Rysslandsvänlig politik och relationer med övriga Europa har de senaste åren försämrats kraftigt. Ja, det övriga Europa är ju inte så pigga på Ryssland. Det verkar ju uppenbart. Är det någon som har missat det kanske? Ja. De västerländska idealen den verkar ju inte vara så där jävla hundra hela tiden. Det kan man väl ändå inte påstå, kanske. Mm. Och domare skjuten till döds. gripen. Ja, en domare i staden Whitesburg i Kentucky sköts till döds på sitt kontor i domstolen under torsdagen. Den lokala sheriffen är gripen, misstänkt för mordet. Briffen Sean Steins 43 ska öppnat eld efter en uppretad diskussion med den 54-årige domaren. Då. Och, och, ja, konstigt alltså. Mm. Kevin Mullins hette han också. Det var odramatiskt. Men, men när det blir så här, då... ja jag vet inte. Någon verkar ha varit jävligt frustrerad. Mm. Vem kan det vara? Mm. Eller försökte den här domaren hoppa på det? Det verkar nog de så alltså. ja. Faktiskt. Lite grann. Ja. Och S-ledningen kände alltså till det här med s lotterit och, och ja, de kände och godkände, godkände allting alltså. Och jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Det, det, det är ju som det är. Ja. Och Stoltenberg han vimsar på helt enkelt. Och, och nu ska man inte ha 2 procent längre utan det måste upp här alltså. Man måste upp så långt. Så att människor förstår den verkliga inbörden av kärnvapen. Tillika tycker att det är helt meningslöst att lägga pengar på banker, underrättelsetjänster Mm. och det militärindustriella komplexet. Mm. Ja... Och att det här går klart fortfarande på så vis opinionsbildningsmässigt att det ändå fortfarande finns folk som ja, på något vis eh, anfäktar då att Nej, men det är Ryssland som är dumma i huvudet. Liksom, eller ryssar som är dumma i huvudet. Och, och det här, att det går på det där med Ja, men han har onda ögon han. Ja. ja. Och eh, jag delade en från eh, Jordan Peterson, The Signs of a Dangerous Man. Och det gäller naturligtvis kvinnor också då. Det är just det här när det inte finns tillstymmelse till vilja att ta steget från filosofisk materialism till filosofisk idealism eller då Att hantera sina känslor intellektuellt, alltså. Mm. Bli mer EQ-orienterad. Ja. Faktiskt. Och, ja... Mm. Ja, och nu kan människor och män tänka efter själva varför de är ensamma och singel efter 30. Mm. Varför får de inte relationen att hålla? Mm. Når inte fram. Kommunikationen i relationen är inte tillräckligt för parterna ska utveckla sin egen självförståelse. Mm i förhållande till den andra. Nej, så är det. Jaha. Och eh, ja, prins Harry, artikeln Meghan. Ja. Mm. De kan inte låta bli och uppman De uppmanar amerikaner att rösta i hussens presidentval. Men de talar inte om Och tycker håll. Nej. Ja. Fast eh, hur var det med Megan där egentligen? Prinsessa Bovift. Vår amerikanska prinsessa har han till och med sagt. De honom Trump. Ja, det tyckte nog IRS också en gång i tiden. En annan liten anekdot. En borudin som har dött och bor göran Rudin född under maj 32 och var en av Sveriges mest inflytelserika företagsledare. Ja, men framför genom sitt arbete inom SCA där han, han tjänstgjorde som vd mellan 73 och 88 samt där eftersom koncernchef, styrelseordförande, hedersordförande och han nyckelposition, ny, nyckelpositioner i Skanska och industrivärlden och så vidare. Och ja, vad ska man säga det? Handelsbanken, vice ordförande och så Kungliga Operan och så vidare. Mm... Ja, det finns ju en lite sådär speciell pryl i det här. Det är att han utv utvandrade, alltså. Ja, det, ja... 22 i första. 23, alltså. de var inte två år gammal. Ja, det där är konstigt. Mm. Till USA. Mm, jag vet inte vad det... är. Han kanske... Jaha, några gamla dagböcker. Mm. Men de kanske någon redan lagt rabarber på för länge sedan. Mm. Typ. 23. Mm. Så kan det kanske vara. va? Mm. Det tror jag nog. Ja, han tröttnade nog inte. Han tröttnade också, tycker Garpenborg. ja det är nog lite mer komplicerat än så det där. Faktiskt. Och eh, ja. Rysslands eh, amiral Alexander Moisejev har fått för sig att han ska påminna väst om ryska ubåtsvapnets kapacitet. Alltså det är en helt annan nivå på teknologi och naturligtvis är beredskapen att använda de här extremt hög. Alltså hoppas de lyssnar nu, säger han. Och ja, vad ska jag säga? Nu är det snart oktober och det är... jakt på röd oktober och det är röd oktober i opinionsbildningssammanhang. Den här röda vågen. Det är ju konstigt. Ja, faktiskt. Mm. Ja, de här. Ja, precis. så, så kommer en skavin och grejer som inte är tillgänglig heller för många. Mm. Och ja Mallorca så DHS, Departement of Homeland Security känner till fem separata grupper med lönnmördare som aktivt har Donald Trump som måltavla. Och de här är, Utlän tre är utländska och två är inrikes ifrån. alltså. Mm. Jaha, man måste nästan be om hjälp. va? Det går ju lite ihop med det där som Ja, Semper Fidelis som vi pratar om. Mm. Det är ju konstigt kanske. Ja, och undra vad som händer på sjuttonde försöket. Det kan man ju undra faktiskt. Och Donald Trump han postar så här att. Det, är, det kom just ut då. FBI har tagit då Iran och spa, ja, spionerar på pappar och, och, och så. Mm. Och ger alltid Kamala Harris kampanj. Mm. Nu vill inte de förklara det riktigt så, men det är nog ganska säkert att det finns dokumenterat vad som gäller i verkligheten. Mm. Det kan man ju säga faktiskt. Ja, och sen vet jag inte. Sverigedemokraterna ger nio miljoner till Barbara Spektra Jag vet inte, jag tänkte det är fan inte klokt alltså. Jag skämtar de med mig? Men är hon kör ju ihop med, med vad heter han? Som har farsa i Thailand, kommer du ihåg där. Mm, Just det, Khan va? Jazzlikan. Mm. Och där var ju det här gänget, gråvargar och allting, i konstigt. Men inte, det, inte det är de muslimer, då? Men hon är ju... Blir de är inte osams? kanske de inte är, egentligen. Men på några ställen måste de ju koordinera verksamheten. Och, och det här var väl det jag inte skulle berätta. då. Eller, eller berätta det kan jag göra, men jag kan inte skriva det. Så där, så det blir det Och... Men hur står är chansen då liksom, att inte Hassan Nasrallah har fattat att Hezbollah är infalt, lika infiltrerat som Hamas? Det är helt obefintligt. Naturligtvis. Att, den, ne, att Benjamin Netanyahu vet att den djupa staten har styrt Israel i all evärdlig tid alltså. Det, det tror jag inte man behöver diskutera. Va? Och att den här infiltrationen av Hezbollah sker av den djupa staten. Ja, så att eh, varför skulle inte Nasra alla och, och Benjamin Netanyahu göra gemensam sak i den meningen? Nej, det är ju det alltså. Och, och jag vet inte vad, jag, vad, vad man ska säga egentligen, så jag delade i alla fall jag delar från som kommentar där, den från svenskarna. Alltså, Sverigedemokraterna och regeringarna enas om ett guldregn över amerikanska judinan Barbara Spectres vänsterradikala tankesmedja Paideia i Stockholm. Det menar SDs kulturpolitiska talesperson Alexander Christiansson och regeringspartierna i en gemensam debattartikel i Svenska Dagbladet då. Och, och jag vet inte vad fan jag ska säga och, och, om det där. Det är ju liksom... Ja. Ja, jag vet inte. Antisemitismen är hemma på historiens och så Bla, bla, bla. Jadda, jadda, jadda. Liksom. Och, och vad fan är antisemitism? Det finns ingen semitism och så vidare i all jävla oändlighet. Alltså, det där är ju... Ja. Det är polariseringskulissernas polariseringskuliss, som alla vet. Va? Och jag vet inte. Ja, judar vi träffar vittnar om hur det och deras barn döljer tecken på sin judiska identitet av rädsla för sin säkerhet. Men hur fan kan man ha en... Har man en kristen identitet eller en muslimsk identitet eller en eh, homosexuell identitet? eller Hur många identiteter kan man ha liksom? Vad va är det där? För Det går, det går i alla fall inte, i, inte att identifiera genom identiteten om man håller på på det där viset. Det, det, det blir liksom... Innebörden av ordet det blir helt förfelad. Alltså. Ja... Och det där är lite märkligt. alltså. Att, att, men kanske är det så att man måste visa då i det här att, att det är liksom kalanka, men då då tycker man ju då liksom att det här gänget som har skrivit under det här då eh, Forsmed och Paulina Brandberg och så vidare. Så här, de borde ju kunna liksom... Men det kanske de inte får alltså. Och, och det ligger väl så att säga nära till att tro att man... man de är lite, den politiska adeln i Sverige den är helt jävla värdelös alltså. Och om det sen då befinner sig ändå finns det någon liten glödande strimma kol någonstans. Så här, ja då måste det ju vara så liksom. Men det här verkar ju mest vara ja, löjeväckande alltihopa. Jaha. Mm. Och Yassir Khans farsa där, han håller ju på i Thailand. Eller höll på i alla fall, jag vet inte om han gör det fortfarande. Det är konstigt. Så mm. tar vi en sån här som... Det är yngste sonen här. Vi har, vi har ju diskuterat det här. Det, är, det ligger ju politiskt alltså Så nu kommer det politiskt också. Det här är vi att komma ett bra tal Och internationella judoförbundet då har eh, fattat ett absurd beslut som icke desto mindre är mycket i linje med vad de här tiderna för med sig. Och eh, ja, den här ja, konstigt, alltså den här Paris-OS. En serbisk då, ja, mästare, som eh, har blivit lite förvånad, för han, han blev Ja, avstängd då av I, e I, I, F då i fem månader för han gjorde korstecknet då. Jag undrar ju liksom. Lhashat är där i tungvikten, tyngsta klassen i tyngdlyftning. Han gör ju alltid det. Det gör också. Gjorde han inte det på OS då? Mm. Det är ju konstigt. Mats Aronsson, du kanske kan titta efter? Ja. Märkligt det där. Är det olika i så fall? Ja, uh -huh. jag är lite sarkastisk. Mm. Jaha, och dags för valresultatsuppskjutningspriming alltså. Man kommer ju inte att kunna redovisa valets segrare på valnatten alltså, säger New York Times spelar ju redan ut primingen för att det här kommer ta lång tid och under den långa tiden då kommer det att kunna hända grejer alltså. Vojne, vojne, vojne. Mm. Och så får vi se om Kamelis, nu, jag fick ju fel där alltså. Jag trodde hon skulle åka ut den 18 och Conny tyckte det ännu tidigare men ja. Som sagt hon är kvar alltså och, och det är klart att det vore ju bästa möjliga att hon blir klar, kvar ända hela vägen ut alltså. Ingen kommer ju rösta på henne. Ja, och så kommer de fuska så mycket de kan naturligtvis. Men det är som vi sagt från början i förra valet. där då. De har fuskat så mycket de kan och med alla på alla upptänkliga sätt och några till alltså. Ja, Så är det ju. Och, och frågan är ju var de ska få tag i alla de här rösterna och det är ju poströsterna då. Va? Men så är det ju den, där, den, den detaljen som inte har kommit upp fortfarande. De har ju fortfarande inte använt argumentet om vattenstämplarna. Eller om det är någon typ av annan stämpel kanske, det vet inte jag. Mm, det kan ju ligga något i så att säga eller vad som helst i pappret. Det kan ju vara otroligt små konstiga grejer. Mm. Och vet man inte vad man ska leta efter så, ja. Och det, sen det var det lite pulloverövningar ser jag också. Ja. Och Warners eh, CEO då, och, och, eller VD då, går, kliver av. Och Sonnys kliver av. Och, oh. Ja, Det verkar svårt det där alltså. Senaste 48 timmarna. Det verkar som Babylons väggar håller på att rasa in alltså. Mm, Ja, som det slumpar sig. Det kan man säga. Och satellitbilder visar tydligt då, då hur eh, ja, en betydande del av lagret då för eh, Toropets och Pets överlevde. Uh. Mm. Ja, det där är konstigt. Eller är det inte dugg konstigt. Som säkert att det var västerländska vapen där, det får vi nog fan utgå ifrån. Alltså, vad har de annars då? Mm. Och, och, och ingen kan ju gnälla för att de brann upp. Nej. Och de har ju spelat in då, liksom, anflygningarna. Ja, och till och med hittat EO-axeln som har gjort det där. Eller lättare. där. Det är ju lite konstigt. Men det var inte planerat alls. Och om det är så att man har... Hur är det egentligen med konflikten i så fall? Då? Och det är ju den slutsatsen som inte är så pigg eller så populär att man talar om. Ja. Och det, det här är, är ju lite eljest då faktiskt. Ja. Riss, ryssarna vet också att man bygger under jord minsann. Ja, och det håller alltså för mycket västerländsk krigsmateriel som går upp i, går i luften där alltså. Ja, och den korrumperade byggaren till trots ja. ja. Nå, anflygningen är noga dokumenterade så det inte ska bli några diskussion om vem som har gjort vad. Mm. Lika lite som, eller lika trovärdigt som att Israel. Mm. Ja, Palestinakonflikten, då. Mm. Ja, faktiskt. Det måste man tänka på. Det måste nog vara rätt så rejält regisserat för att det här inte som bara ska... Det kan ju inte vara så att alla säger att de inte vill ha krig och sen kan de inte prata, och sen blir det blir krig istället. Ja, Det, det är ju inte så. Och för de som inte förstod första gången då, så idag uppmanar Europaparlamentet EU-länderna att häva restriktionerna för Kievs insatser med långdistansvapen på vårt lands territorium. Det här är från Duman. Stärka det militära stödet till Ukraina och även till Kanaia. Insamling av medel från Europas befolkning för behoven av Ukrainas väpnade styrkor. Jag säger igen då. Säger den här som talar då. Eh, Om något sånt händer, Ryssland kommer att ge ett tufft svar med kraftfulla eller mer kraftfulla vapen. Ingen ska ha några illusioner om det här alltså. Statsduman insisterar på detta. Frågor till ledamöter av Europaparlamentet. Eh, ja, Frådfrågan är era väljare innan det här beslutet. Eller? Eh, medborgare i europeiska länder vill, vill att krig ska komma till era hem. Alltså. Det som Europaparlamentet efterlyser leder till ett världskrig med kärnvapen. Innan ett sådant beslut fattas var det nödvändigt att komma ihåg lärdomarna från andra världskriget. Då dog 27 miljoner Sovjetmedborgare i kampen mot fascismen. Det var vårt land som befriade er och hela Europa. Kom ihåg det, glöm inte! Att döma av Europaparlamentets uttalanden har ni tydligen glömt. Medborgare i vårt land vet vad krig är. Det har gått igenom varje familj. Segern med nazismen kom till ett högt pris. Ja, Man kan ju lägga till det där med, som Maria Sakarova sa. Att ska, ja, andra hade ju skapat nazisten, nazismen. Och, ja, eller som Stalin sa, så samarbetade med nazismen sen långt före 1938. Och så vidare. Och så, vidare och så vidare Jag tror inte vi behöver diskutera det här längre. ja, eller någon tycker ju är den stora kors. Och, och Det kan ju vara lite tjatigt med, men det, det kanske måste nötas. Här nu, alltså. För allting finns ju som man behöver se. Det, det är inget snack. Alltså. Det är liksom så. Det är liksom ingen annan familj Khashoggi, det är ingen annan familj Wallenberg och så vidare. Och så, vidare. så Det är liksom samma. Ja, och samma företagsintressen. USA och England som idag kallar sig segare förlorar mindre än 800 000 människor i andra världskriget. Våra förluster bara i slaget om Stalingrad var en miljon 000 människor. Ja. Det enda Europaparlamentet bör göra efter ett sånt uttalande är att upplösa sig själv. Ja. Nuvarande form och tappning, brukar jag säga. Mm. Och för information då flygtiden för en Sarmat-raket till Strasbourg i 3 minuter och 20 sekunder. Ja. Som sagt, nu eldas det på, alltså. Och ja, jag ska väl säga det också då att... Eh, eh, ja, ja. Någon anför att jag borde hänvisa till källan. Det är han på bilden alltså. Vyacheslav Volodin då, från ryska statsduman. Och, och ja, det är inte mitt uttalande alltså. Och därför är detta copyright jag håller på att svimma när jag säger det Men alltså. Vad ska man säga? Ja, ja, men... Ja, i alla fall alltså. Mm. Det, det är som det är alltså. Mm. Och, och rätt så också i den meningen. Och ja, den här diskussionen då med... med ja. Vedergällningsgrejen och terrorbalansfrågan alltså. Oh, mutual och short destruction. Alltså. Oh. Det är någonting som folk inte riktigt har tänkt på. Alltså. Och Ja oh. man, man, man pekar då från, från, på rysk sida då, som Ja eh, oh. det här med Erskine Bridge ner Glasgow. En mycket vacker bro. Då. Oh. Ja, jag vet inte. Det är det som sagt... Det måste nog smälla lite först. Nu dyker ju den här ammoniumnitratbåten upp. Och det kan ju vara något kanske. Ja, faktiskt. Och, mm. Speciellt att alltså, och dyker upp här också igen. Ja. ja. Och det ljugs och det ljugs och det ljugs. Inte från hennes sida, det gör det inte så. Nej. Faktiskt. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Och eh, ja, USA är inte emot kärnvapenkrig i Europa. Europeiska parl EU parlamentet är inte heller emot. Nej. Och, och ja, jag vet inte. Men kan det verkligen vara så att, det inte, att, att de på allvar tror? Då? Är det, är, hur många svenskar kan det tänkas vara som egentligen tycker att det ska vara krig? De är inte beredda att offra sig ett skit alltså själva. Noll. Mm. De är, har inte så hög EQ de här människorna. De kan inte hantera sina egna känslor. Det är helt säkert. Mm. Kadiro tycker att Elon Musk har stängt av hans cybertruck. Är det sant, Elon Musk? frågar han. Ja, jag vet inte. Han skrattar och flinar. Alltså. Ja, konstigt alltså. Mm. Och... Ja. Ja, jag vet. Fan, Det är, för... det är liksom lite konstigt. Alltså. Mm. Ja och sen har vi det där med Tupac och Diddy. Mm. Titta på Markus föreläsning i den meningen alltså. Om ni inte har greppat det där riktigt än. Det är lättsamt och bra det där. Och, och, ja, det är klart man använder den här Öst och Väst historien där. Även i det sammanhanget. Det är lite krympt format. Det är inte i, terrorbalanssammanhang på det viset. Nej. Ja, det är speciellt och som sagt. Kina inför sanktioner på nio amerikanska försvarsföretag över att de har sålt vapen till Taiwan alltså. Och Hisbollah säger att, eller Hassan Nasrallah då, säger att Israels nyligen nyligen attacker är krigsförklaringar. Jag skulle säga att Hassan Nasrallah och Benjamin Netanyahu har fler telefonlinjer än man tror. Mm. Ja... Vad, vad händer om Israel försvinner och vilka ska starta krig i Mellanöstern? Ja, men, men meningen är väl inte att Israel ska försvinna? Det är väl själva konfliktmotorn som ska försvinna. Det här jävla dravlet som går hem här med pajdeja och sån där skit. Det får man ju hoppas att inte eh, människor är. Isa. Alltså de som tror på eh, religiös judendom ska naturligtvis vara helt fria att göra det. Och, och så länge det inte inskränker andra människors lika rätt. Så är det liksom inte mer med den saken. Och, och det här tror jag, är ju själva... Ja, som sagt, Lottericentralen AB, Nordic nöjespel Nöjespel AB, ISAB Ideella Spel AB, Miljonquiz AB, Spel och Spel. Allihopa samma adress, Sveavägen 68, där socialdemokratin har huserat i evigheter. Nej, ja Ja, ja, precis alltså. Ja, det är speciellt, får man ju säga. Alltså. Och Jag postade arkivbilder från öppnandet av arsenalen i Toropets. Alltså, eh, ja En berättelse från 18 uppgav att ett avancerat betonglagringskomplex kommer att tillhandahålla säker lagring av missiler och ammunition. Den fulla lasten för varje arsenallager byggt enligt världsstandard är upp till 240 ton. I invigningen, del, invigningen här deltog alltså biträdande försvarsminister Bulgakov, han som greps i juli i år. I ett korruptionsfall. Han var ansvarig för arméns logistik och skötte verksamheten att förse trupperna med vapen. Arsenalen i Torpedes kommer att ge tillförlitlig och säker förvaring av vapen och skydd mot flygplan och missilattacker samt konsekvenserna av en kärnvapenexplosion. Ja, mm. TG kanaler publicerar en video av detonationer av ammunition efter attacken av ukrainska drönaren på det här lagret. Ja, men tänk om de inte ens Drönaren hade väl ingen sån här bunkerbuster liksom. Men det var väl inte så. Mm. Så Det kunde vi med goda ro ligga där uppe på. Så där. Mm. Vad förvarades där? Det där verkar inte gå in riktigt. så, men, ja. men Men det säger ju lite om hur det här ser ut högst upp, alltså. Mm. Och hur mycket teater som pågår. Ungefär som... Some of all fears, Men ja Där är det ju lite mer dramatik, liksom. Det ska ju vara film. Mm och Donald Trump han börjar alltså spela Nessun Dorma på sina rallies nu. Eller har börjat göra det i alla fall. Det är lite speciellt alltså. Faktiskt. Och det blir ju en jävla brasare av det här. Mm. Faktiskt. Och som sagt västerländska... Ja, eller västerland har ju transporterat ner en massa saker dit. Helt enkelt. Av en eller annan anledning. Mm. Det måste ju funnits rätt mycket hållhaka, folk att de inte sjunger ut. Alltså, och säger samma fan. Ja. Benjamin Netanyahu, han kommer i precision med det enda som fattas det är väl vita hästar och, och, och ja, vad ska jag säga en militärmusikorkester också. Han ska till Mossads huvudkvarter. Mm. Ja, jag inte fan alltså, det, Eller Moss Mossads huvudkvarter, vad sa jag då? Ja. ja. Det där är ju lite konstigt alltså. Jag höll på att säga Hissboll. Alltså, mm. mm. Ja, jag är tveksam till att det här... Eh, det kommer bli jävligt sådär. Uh, det blir nog inte så tight på slutet. Det tror jag inte. Det känns som att det liksom är... Det är förklart och å ena sidan och sen är det liksom lite... Ja. Men det är så jävla löjliga saker så att det liknar ju ingenting alltså. Ja. Så. Och... Eh, ja, Iran har visar tv-filmer av Mossad som försöker detonera utländska missilreservdelar. Bara det där att Mossad lyckas in de här överhuvudtaget. alltså. Och, och en sån organisation som Hassan Nasrallahs organisation där. Ja. Men Hisboda måste ju ha några underrättelse... Eller? Det är bara Corona som gäller det Jag vet inte. Speciellt alltså. Och Donald Trump skulle ju ha fått sitt straff Mm, det fick han inte. Det blev uppskjutet efter valet. Mm. Då tänker man sig då att när han får det straffet då, så ska han inte gå och svära in. Ja. På något vis, då. Ja, ja vi får väl se. Mm. Vi får väl se, alltså. Ja... Och ja, nej, nato är ju axeln där då, som har varit uppe, och sen kommer den där jävla drönaren. Och, ja, det finns ju dokumenterat hur mycket som helst. alltså. På en gång också, konstigt nog. alltså. Så det inte skulle bli några spekulationer. Ja... Faktiskt. Konstigt. Och om det nu är så så, den här geniala draget med, med de här... heter det? Det är inte komradio utan personsökare då. Ja, hur lång tid kommer det ta då liksom innan Putin börjar spränga biltelefonerna för folk? Mm. I västerländska medier nu. Ja. Konstigt alltså. Och den här platsen där det här ligger och där. Ja, där har man kollat sedan 1965 då med satellit. Från CIA-sidan. Mm. Och jag vet inte, det verkar ju vara närmast löjligt för förberett. Alltså. Och... Ja... man det hörs politiska röster på flera håll nu också. Som från... Ja... Italienska parlamentet, vad man nu ska kalla det för egentligen. Att det divisuier finns så mycket kan väl inte vara en nej. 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 Konstigt, alltså. Och som den här gamla presidentkandidaten Jill Stein där också. Det är liksom från oberoende håll som säger samma sak. Men är inte det konstigt? Jo, jag tycker det är i alla fall. Lite konstigt sådär. Och, och Säle har, har segerplanen klar. Helt klar alltså. Och nu är det bara beslutsamheten och genomförandet som fattas. Oh. Ja, det kan man ju säga. Och stormen kommer. Mm. Vilken storm. Mm. You'll find out, sa han ju. Mm. Ja, så är det ju. Och presidenten då för Microsoft och eh, chefs i juristen då kan man säga. Rätten till yttrande och åsiktsfrihet måste bevaras och så säger han så här. Vi kan inte låta främmande länder att använda våra plattformar. Mm. <laughs> ja, ja. Ja. Jag vet inte. Det där är ju speciellt. Och Swishlistan. Ja, det var ju konstigt alltså dömd för narkotikabrott och ingen, ingen substans inblandad. Det där måste vara något annat. Vad det nu kan vara. Som sagt. Mm. Och demokratin är under stark attack i Aftonbladet, även i Sverige. Ja. Ah. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Det är som inte mycket och kommer tillbaka in i bilden. Och han har ju hållit på med lite med pensioner. Förutom att han sitter målad på en container på Vikbolandet bredvid 209 där ute i Arkesund. Mm. Ja, 198 000 i månadslön tydligen. Mm. Ja, det är konstigt. Och ja, som sagt. Eh... De här... Ja, det, vi, vi kommer ju runt hela tiden. Alltså. Både Harris och Trump ska i Zelenskyj. Ja... Ja, det är konstigt hur det kan bli, alltså. Och den här Martin Ådal som vi pratade om och oss över med det här med, med valpengarna där... Han, han dyker ju upp liksom lite överallt och, och i... i eh, ja, vad ska jag säga? I, i Epoch Times där så har, har man en artikel. Eh, ja... Konstigt där. Han är ju i massa olika sammanhang, den här Det Verkar ju ha alldeles för många sammanhang för att vara trovärdig. Då tittar man runt på det där så ser det så jättekonstigt ut. Är svenskarna världens mest korkade folk eller låtsas vi? Frågar man sig på epoch Lena Melin kunde i Aftonbladet den 3 september konstatera att Sverige är ett land av klåpare. Det verkar tyvärr så. Väldigt mycket blir fel. Samma analys presenteras av andra. Och svenskarnas IQ är lägre än i jämförbara länder har fortfarande ingen spekulerat kring. Men ja, låtsas vi kanske? Och i så fall varför? Eftersom Melins analys framförallt tycks gälla landets politiker och Verkställande tjänstemän radas exempel upp exempel på vad hon betraktar som korkskalliga politiska beslut och odugligt verkställande. Regeringen strixade med reduktionsplikten. Polisrapporten som avslöjar att 18 av 800 HVBM styrs av yrkeskriminella. Snökaos på E22 i Skåne i vintras. Marco Polo släppte ut för Blekinge i oktober förra året. E6-ras en månad tidigare. Ihopklumpade under undermåligt järnvägsunderhåll, passkaoset efter pandemin och, och de samtidiga köerna på Arlanda. Sist nämnd, vårdens permanent dåliga organisation. Ja, Melins slutord, enligt tidavtalet ska regeringen och SD återinföra tjänstemannansvaret så att tjänstemän kan straffas om de gör fel. Men hur ska man hantera regeringens egna klantigheter? Inget politikeransvar kommer att införa, införas såklart, tro mig hur dumma och svåra att följa deras beslut än är. Alltså, här avslöjar Melin att hon, liksom nog de flesta, är övertygad om att brottsbalkens kapitel 20 inte gäller politiker alls. Ja, och, och, och nästan inte tjänstemän heller, vare sig i kommuner, regioner eller stat. Brottsbalkens 20 kapitel, första paragraf. Den som uppsåtligen eller av oaktsamhet vid myndighetsutövning genom handling eller underlåtenhet åsidosätter vad som gäller för Uppgiften ska dömas för tjänstefel till böter eller fängelse i högst två år. Myndighetsutövning innefattar politiska beslut och verkställande av tjänstemän. Eh, landets politiker... Ja, det är ju konstigt egentligen. Alltså. Uh. Landets politiker och tjänstemän lyder alla under Brottsbalkens 20 :e kapitel, utom riksdagsledamöter vad gäller deras protokollförda beslut. Uh ja Ja. Vilket de själva, faktiskt, piffigt, men förmodligen grundlagsvidrigt, har bestämt. Den allmänna uppfattningen att ingen svensk politiker eller tjänsteman kan hamna i finkan på grund av fattade eller verkställda beslut är alltså ett mysterium. Svenska politiker ser tydligen sig själva som samma gisslan och offer som de riktigt drabbade kan Melins teori, att vi antingen aningen för i huvudet, vara förklaringen. Men då bör inte, men bör, men då bör inte minst rättsstatens pelarhelgon inkluderas. De senaste 50 årens justitieministrar, tillsatta riksåklagarchefer under samma tid, dito gick och Geo chefer Dansk TV har lanserat en alternativ förklaring, flitigt kommenterar hos oss och, och sen dieten av SVT. Eh, svarta svanar? Ja, Johan Hiltons kulturkrönika i göteborgs i den 23 juni. Dokumentärserien Svarta svanarna avslöjar framgångsrika samarbetet mellan makten och gängen i plundringen av den danska statskassan. Hilton med flera har också väckt Och Om läget är så här illa här, där, alltså, hur ser det då ut i Sverige? En aktuell jämförelse erbjuden 3 september i, i, inledde huvudförhandlingen i Think Pink-målet. Alltså. Han är en miljödåre, Martin Ådal då by the way. Alltså så, är Beskriven som den största miljöskadalen i alla tider. Alltså. Och bolaget lovar att hantera stora mängder avfall i Sverige men istället växte osorterade sopar och miljöfart Avfall grävdes ner. Bella Nilsson som hon då hette Queen of Trash tog tillsammans med sina kompanjoner under 2010-talet hand om tusentals ton miljöfarligt avfall från 15 svenska kommuner och med, tillsammans med Leif-Ivan och det här gänget. Han med om båten som Kronofogden ska ta hand om nu och, och, och hålla in så att den inte sjunker. Avfallet grävdes ner eller tippades på och osorterat på andra håll. Va? Eh, konsekvenser för drabbade kommuner i vårt land för boende ne, ja, närmast miljökatastroferna är mestadels outredda. I Neapel där skandalen under samma tid fram i ljuset mördades flera vittnen av maffian. En cancervåg drog fram, i inte minst hjärntumörer bland bön. När vidden stod klar efter den italienska regeringens lagändring 14 uttalade sig biskopen Maurizio Patriciello till Washington Post. Kan vi utropa seger? Absolut inte. I denna skamliga, sorgliga och smärtsamma historia har vi förlorat allt, framförallt vår regering. I Italien har, de tydligen, har tydligen många förstått att det ingenting var möjligt utan medhjälp från italienska politiker och tjänstemän på alla nivåer. Aha, det verkar som att institutionaliserad korruption var någon med sumpen i Vesuvio. Är det slump? Eller? Ja, jag vet inte. Är italienarna mindre korkade än vad vi är? Ja. Även David lagerkrans har jämfört Fink Pink med Syditaliens motsvarighet han slutsats i pressen den 8 september liknar däremot inte den italienska biskopens. Maffian skaffar sig hållhakar på politikerna i form av medborgarnas ilska och rädsla för stanken, infektioner, råttorna, flygsvärmar och gifter som sprids. Så långt Lagercrantz. En motsvarande bild delades ut av de politiker som så här långt har framträtt offentligt. Fem kommunstyrelseordföranden från tre olika partier i Aftonbladet den 3 september Visa som företräder flera av de drabbade kommunerna kräver nu en skärpt lagstiftning för att förhindra nya avfallsbrott. Avfallsbrott är helt okänt som begrepp, men kanske en framtida paragraf i brottsbalken? Man vet ju inte. Uppenbart måste den fuskvita färgen på så många svanar som möjligt avslöjas. Ansvariga politiker ser tydligen sig själva som samma gisslan och offer som de på riktigt drabbade. Ingen mer kulpa inom hörhåll än så länge. Återigen svarta svanar som redan många ser och som ännu fler misstänker flaxar omkring i vårt land. Om våra till och med är fler än i Danmark borde slutsatsen att svenskar inte är mer korkade än andra... Mm. Inte ens våra politiker och högre tjänstemän. Men, i offentlig, kor men offentlig korruption är mer utbredd hos oss här i andra jämförbara länder. Jaha, vad bör göras då? Avslöja nyser kring lagändringsbehoven, ge rättsstaten tydliga instruktioner om att lagen gäller alla. Byt ut de politiker och tjänstemän i stat och kommun som skyddar systemfelen även i domstolar och åklagarkammare. Jaha, behöver vi be Italien om hjälp då, då? Uppenbart måste den fuskvita färgen på så många svanar som möjligt avslöjas så, så att det svart lyser igenom det kommer fram. Alltså. Det här krävs tydligare fokus och större energi från landets medier. Lena Melin förtjänar redan beröm för att hon, eh, om än direkt, gett oss en viktig förklaring till mysteriet kring vårdens permanent dåliga organisation. Eh, ja, hör, hörs svagt den svarta svanesången. Ja, det är konstigt va? Ja, oj, oj, oj. oj och oh, Märkligt, alltså. Ja... Mm. Ah, bygg kabeln och sluta motarbeta vindkraften. Ådal där, ja. Martin Ådalen Han håller på. då var han som sa att det var blodspengar det där med, med att ta ut de där pengarna också. Vad är dramatisk också. Han är ju överallt och, och, och fipplar och har sig. Det är ju konstigt. Eller är, är det inte det? Man vet inte kanske. Ja. Det är Väldigt märkligt. Ja och, och det blir ju riktigt jävla dumt alltså. Mm. Och Finlands ja, oro för mm, svensk export av gängkriminella. Ja det är kanske inte så mycket att ta upp där. Men jag tänker att vi ska ta upp en annan eh, grej då. Mm. Ja, oh. minskade barnafödande det kan man ju tänka på. Det där också. Oh. Oh. Norska kungahuset där, det är också sådana konstiga. Ja, oh. och Arnold Schwarzenegger blir hedersdotter i Berlin. Alltså. Mm. Mm. Konstigt ja. <laughs> Nej, men jag tyckte vi skulle ta den här. Alltså. Ekobrottsmyndigheterna är ju jätteduktiga. Och, och det tycks närmast leva som om de befann sig i Molom. Och, och det tänkte jag på eftersom jag har haft med dem att göra. Va? Och, och jag skulle skicka ett överklagande då. När de inte ville släppa ut grunderna till ett, ett beslut alltså. Och, och det handlade om en konkursförvaltare hade anmält bokföringsbrott. För det saknades bokföring. Och, och ekobrottsmyndigheten la ner för i brist på bevis. För det saknades bokföring. Sådär. Mm. Åklagarna i Pinkfallet larms av poliser om omständigheter kring den huvudmisstänkta Bella Nilsson och hennes, alltså, och hennes advokat Jan Tibbling. Tibbling var tidigare chefsåklagare på Ekobrottsmyndigheten där man då utredde misstankar mot Bella Nilsson om ekobrott. Polisen hittade sedan hans tjänstebricka bland hennes underkläder, i hennes un låda för underkläder. Så, han är också ordförande i ett bolag vars vd fört över 2,4 miljoner till Bella Nilsson. Detta kan rubba tilltron till rättegången, säger en polis i TV4. Jaha! Ja, det är nyheterna tidigare avslöjat att man i husrannsakan i Bella Nilssons lägenhet fann en bricka från åklagarmyndigheten i hennes låda med underkläder. Polisen var förbryllad när de förstod att den tillhörde Jan Tibbling som då fram till nyligen varit chefsåklagare på Ekobrottsmyndigheten som utredde Bella Nilsson. Han svarar att den hamnade där eftersom han har slutat på EBM efter en middag hos Fariba vankor som är Bella Nilssons nya namn. Eh, polisanställda som TV4 har kontakter med- och även reagerat på hans byte från Ekobrottsmyndigheten till att bli Fariba Vancours advokat eftersom han under hans tid på myndigheten utredde henne för misstänkt penningtvätt. Och, och, men det var inte Jan Tibbling som la ner, så dum han inte. Nej. Nu är Jan Tibbling offentlig svarar för Fariba Vancoure. Eh, en offentlig svarare måste stå fri i förhållande till sin klient och är ha någon intressekonflikt, säger en polis. Ja, Hon har miljonskulder hos Kronofogden. Fariba cool. misstänkt att ha fört ut mångmiljonbelopp belopp ur Think Pink före Det är oklart vad delar av pengarna nu är. Hon har nu cirka 2,5 miljoner i skulder hos Kronofogden. Och man kunde tro att hennes liv skulle bli lite fattigare men en företagare har fört över ungefär 2,4 miljoner som täckt hennes utgifter för till exempel en lång rad resor, privatkonsumtion, skönhetsoperationer och advokatkostnader och sånt. Enligt Kronofogden är det här tillåtet. Ja, det är inte otillåtet alltså. Det kan man tänka på. Ja, Det finns inget hinder att motta gåvor när man är skuldsatt, säger kronofogde Filip ja, Håkansson. Men här kommer Jan Tibbling in i bilden igen. Han är nämligen styrelseordförande i företagarens aktiebolag. Det finns inga uppgifter om oegentligheter, men frågan om advokater i styrelser är kontroversiell eftersom den sekretess som uppstår kan hindra polis och åklagare eventuella utredningar. Ja, det kan ju eventuellt eller potentiellt uppstå frågor om oredlighet kring pengarflöden. Om EBM skulle utreda misstankar, då blir det märkligt om försvararen sitter i bolaget, säger en källa. Ja, polisen som arbetar med Think Pink härvan larmade målets åklagare eh, målet, Anders Gustafsson. Situationen framstår som problematisk. Vi funderar mycket på det här och över den, alltså, men vår uppfattning är att det inte finns en intressekonflikt eller jäv i alla fall. Då. Nej. Åklagaren borde ha upplyst och rätten borde ha begärt en förklaring. i Men jag, ja, jag tycker också att Advokatsamfundet ansvarar för tillsyn och borde agera, i en polisanställd. Tibbling har avböjt intervju med TV4 och svarar sms att han inte känner till några överföringar. Detta trots att 500 000 kronor fördes över till honom själv av ja, märkta klient. Ja. Jag, jag bedömer inte att det föreligger någon intressekonflikt, skriver Tibbling. Ja jag vet inte. Ja, det är ju den nivån det är på nu alltså. Det är den nivån det är på. Och eh, det är ju fantastiskt. Det är ju fantastiskt det här. Det måste jag säga. Det är dråpligt. Det är helt skruvat alltså. Fattar man inte nu. Då vet jag Men alltså. Det är bara att stå på. Ni ska ha det största tack för allt ni gör i det här. Och med det kära vänner så önskar jag er en fantastiskt trevlig helg och sen så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg